Hej alla i denna YouTube-familjen som sitter hemma och ja, kollar på YouTube och lagar mat eller vad ni nu gör. Jag känner mig väldigt nedstämd av en anledning. Och det är att Christer på Filippinerna, han verkar ha blivit förföljd av det här jävla YouTube. Vad han än gör så får han en gul flagg av en anledning. Jag fattar inte vad som har hänt och varför det har blivit så. Jag begriper det bara inte. Vad är det som har förorsakat detta att Christer skulle få varningar eller flaggor hela tiden? Jag fattar inte det. Det är något så fruktansvärt. Det är för mig obegripligt vad han har gjort för någonting, och han var så... Jag ska bara ta bort den här skiten här. Han såg så himla uppgiven och ledsen ut. Jag tror aldrig jag har sett Christer så länge jag har känt honom. För det första så ledsen och nedstämd. Och så uppgiven och förbannad, alltså jag tror aldrig jag har sett det, men jag kan ju förstå han. Han får gul flagg för att han visar sin dotters fina pepparkakshus. Och mikrofoner som han använder, det är tydligen också väldigt omstörtande och farliga grejer. Och vad är det YouTube håller på med egentligen? Är det hon, den svenska subban här i Sverige, som är chef här i Sverige, som har hittat... förföljer honom, eller vem är det som gör det? Vi måste ju stötta Christer, alla människor som kan och är på tuben och följer honom. Vi måste ju ställa upp på honom, och jag vet inte hur vi ska kunna stötta honom. Kanske inte ekonomiskt, men moraliskt. Att vi kan skriva till honom och verkligen vädja till honom att han får inte sluta. Alltså han är en ikon på YouTube för mig i alla fall. Han och Kalle och många andra är lika så. Vi måste på alla sätt stötta honom så han stannar kvar. Han får inte bara lämna YouTube, alltså det är bara så. Även om han öppnar en annan plattform någon annanstans, det är inte samma sak. Det är inte samma, för YouTube är YouTube i alla fall oavsett, och YouTube-familjen. Så vi måste på alla sätt försöka stötta honom och peppa honom. Han får inte ge upp liksom, det är bara så. Någon gång måste det här försvinna. De kan ju inte hålla på och trakassera honom på detta viset. För det är ju världens, som jag vet och känner Christer, väldigt fin människa. Världens godaste kille. Och ärligaste och snällaste människa. Men det är klart att han har ju också ett humör. Och han har ju också, vad ska jag säga, att det går till en viss gräns, sen är det stopp. Och jag förstår att han känner sig uppgiven så och vill lämna, men vi måste med alla medel försöka att stoppa detta och hjälpa Christer och stötta honom. Jag vet inte om man kan skriva till YouTube heller, och jag vet inte om man vänder sig någonstans för att beklaga eller överklaga detta eller tala om för att de är ju trakasserar honom. Det får bara inte vara så här, alltså det får ju finnas rim och reson. Alltså är det han eller jävla Morgan Johansson som ligger bakom detta också, eller? Man börjar ju gärna undra om Magda Andersson och alla de där jävla nötterna i Stockholm. Jag vet inte om det är så, va? Men man har ju sina aningar. Absolut har jag det. Men Christer, om ni tittar på den här videon, jag vädjar till dig, snälla, rara, goda Christer. Försök att härda ut Christer, för det måste ju vända. Det måste vända någon gång. De kan ju inte hålla på så här. Och du får väl kontakta YouTube Christer själv och försöka få reda ut det, vad det är som är problemet. Skriva till dem, för det måste ju gå att skriva till dem. Jag vädjar till dig Christer att du ska göra detta, för du får inte lämna tuben, jag vill inte det. Alla andra vill inte det heller, det är ingen som vill det. Det är många som är bedrövade, jag läste kommentarsfältena. Så för Guds skull Christer.
Christer, för Guds skull, så lova mig att du inte ger upp då. Jag vädjar till dig, Christer. Du betyder så mycket för YouTube-familjen, mer än du någonsin tror själv kanske. Så låt oss fortsätta, kära Christer. Och god jul alla människor, alla glada i familjen, alla YouTube-familjen. Och ett gott nytt år. Tjingeling. Alltid så just.